Trädgårdsodling i Sverige Professionell yrkesmässig trädgårdsodling i Sverige är odling både på fält och i växthus. Växterna som odlas kan vara till mat, livsmedel, eller till prydnad, prydnadsväxter. Det är många olika slags växter som odlas. Grönsaker, bär, frukt och blommor. Jämfört med jordbruksväxter har trädgårdsväxterna ett högre värde per yta. För trädgårdsodling behövs stor kunskap och stora investeringar. Odlingen styrs ofta i detalj och vaktas noga. Ofta skördar och packar man för hand. Samtidigt behövs avancerad teknik både i växthus och på fält. Flera av växterna äts färska efter skörd utan att bearbetas. Växter som bearbetas i livsmedelsindustrin är exempelvis gurka, gröna ärtor, bruna bönor, svarta vinbär, äpple och potatis. Trädgårdsodling är en liten del av svensk åkermark men odlingen är mycket intensiv. Mycket pengar och arbete i förhållande till ytan. Potatis och ärtor är de växter som tar störst yta. Tulpaner och andra blommor eller sallat och kryddor i kruka är exempel på odling med ännu högre värde. Det svenska klimatet och möjligheten att utnyttja ljuset påverkar vad man kan odla på fält. Därför sker produktionen både på fält och i växthus. Med växthus och andra former av skydd och val av bra odlingsplatser ökar möjligheten att odla flera sorters växter och att odla under en längre del av året. En del växter kan odlas antingen ute på fält eller i växthus beroende på årstid.